Hoppa knäppt av Linnea och Max och Mängel. Det var en gång tre bröder. De hette Odolf, Rudolf och Morton. De bodde i ett kusligt hus. Morton var yngst och var snällast. Han började vara... hans bröder var elaka. Odolf pratade engelska och tyska. Odolf var äldst. Rudolf hade en röd näsa. De båda bröderna Rudolf och Odolf ville båda vara bäst, så de tävlade med allt för att vara bäst. De var lika bra på allt, men Morten ville ha stopp på det. Han sa till bröderna att de kunde ställa upp i en tävling, men de två bröderna lyssnade inte på honom. Morten gick till staden och tänkte och kom på att han kanske hade för svag röst, och han gick iväg till sin vän Maxinompa. När han kom fram till Maxinompa frågade han om han hade en mikrofon, men det hade han inte. Då gick han till Lisa och frågade honom om hon hade någon mikrofon, men det hade hon inte. Hon hade inte det. Snart hade han gått till alla han kände, men ingen hade en mikrofon. Han hade inte frågat den värsta, knäppa, fula människan. Men man kunde ju inte ens förstå hans namn. Se. Vem kan allvarligt heta Sia? Det är ju som www.bla.se. Jag och Morten med vinröda glasögon är modig och går till honom eller henne. Och då kan jag ju ta reda på om det är en pojke eller en flicka. Men hur ska jag kunna ta mig dit? Komma till den magiska dalen där allt glimmar i rosa. Jag har funderat på att det inte heter Rosaland. Nu vet jag hur jag ska ta mig dit. Jag tar mig dit med en häst. Kapitel 2, jag är framme. Det regnar godis där. Är det rädda för regn eller? Jag tror att det är rädda för regn. Det tar en timme eller två, men nu är jag framme. Efter en stund är jag framme vid huset. Innan jag knappar tar jag ett djup andetag. Jag börjar fråga så här. Hej, är det en pojke eller en flicka? Hon säger så här. Jag är en flicka, jag frågar. Har du någon mikrofon? Hon säger att hon hade 11 stycken mikrofoner. Hon frågar mig om jag vad jag skulle använda dem till. Jag vet inte vad jag skulle säga, så jag springer igenom den rosa glittriga ängen och bara springer till slut ute därifrån. Men jag tänker att äntligen har jag fått en mikrofon. Så jag rider hem igen. När jag kom hem är jag så trött, så jag går och lägger mig. Nu är det morgon i huset och i världen. Hela världen. Det är en stor strålande dag. Men vad det jag skulle göra? Nu vet
vet jag vad jag skulle göra. Jag tar fram mikrofonen, men var är mina två bröder? Det är borta. Skönt, det var på en springtur. Jag pustar ut. Nu behöver jag bara sätta på mikrofonen. Men hur gör man det? Kapitel 3. Mikrofonen börjar leva. Jag säger till mikrofonen att den var dum. Då låter det väldigt mycket. Det gick, skrek jag. Jag gick till mina två bröder och sa: jag vill inte att ni tävlar om nästa natt. Vill ni ställa upp i en tävling? Den som vinner är bäst. Mina två bröder går med på det. Sedan går vi till den stora ängen. Tävlingen är så här. Man rider på en häst. Den måste flygfisa fram över molnhindret och i mål. Men om man trillar av landar man i en kaka med vaniljsås, sa jag till hela staden. Det måste som, vänta, många som vill anmäla sig. Udo sa så här på engelska: I will come first in the race, I will win everything. Udo sa, vad sa du? Jag sa, jag kommer komma först, jag kommer vinna allt. Sluta att bråka, skrek jag. Men det slutade inte. Då sa jag, den som vinner får en fru som lever i vattnet. Men var hittar man det då? Ja, mitt problem nu, jag måste hitta det. Jag letar efter, jag vet var jag tar den eldsprutande vattendraken som heter Ord. Så sa jag, ta den och sticker. Och där är det jag letar efter. Nu ska jag bara fråga, hej, vill du få någon? Hon säger ja, då kommer någonting, det är läskigt, en bläckfisk, men det är hennes. Jag tycker att det är bra att det är bra att det är hennes bleka fisk. Jag åker hem och alla de som vill anmäla sig har inte en häst som kan flyga, så det kan vara med på tävlingen. Så det kan inte vara med på tävlingen. Mm. Kapitel 4. Vem vinner? Nu är det dags för den stora tävlingen. Rudolf ska rida på guld och Odolf ska rida på jolly. Jag ger en dryck till hästarna. Det börjar flyga. Den som trillar av först är Rudolf. Så Odolf vinner priset. Alla är glada nu. Alla utom Rudolf.